idag har jag läxa. Och då tänkte jag visa vilken läxa jag har. Vi hade så här jätteläxa läxa. Såna liten läxa. Ja, så jag tänkte visa. Vi skulle prata om näringskedja. Och min bok ser ut så här. Det är biologiboken. Så ska vi jobba med den här sidan. Då har jag gjort en näringskedja. Och då fick man sitta på datorn och jag gjorde en sån här näringskedja. Och ja, det var ganska enkelt. Och ja, men man får inte göra likadant som det. Då näringskedja är likadant som där och där. Och ja, det här var biologibok. Och sen ser den här boken ut så här utanför. Då står det Elina. Ett namn, Elina, klass 4, på engelska science, det betyder NO, och skola, då är det VIG. Ja, det var den här videon. Då hörs vi, hejdå!